Det var ju nästan så att spelarna här kände igen dig mer än vad du kände igen dem. Ja, man får ju höra för det lite då och då. Det är faktiskt 6 år sedan det där klippet. Det var någon, jag vet inte, någon yngre spelare här som var på mig. Var det inte du som gjorde bort det? Jo, det var det. Det var det. 2,5 miljoner klick på det. Ja, i somras var det på YouTube. Det är kul. Visst, jag gjorde bort mig, men det var ju bara kul på alla sätt. Så att det är inget jag skäms över, tvärtom. Men det är lustigt, det är ju faktiskt 6 år gammalt det klippet. Och det var ju mycket snack om det då, men så har det levt liksom vidare på YouTube och massa webbsidor. Så att jag får, alltså, 2-3 gånger i veckan fortfarande så får jag höra för det där. Men det är okej, det är okej. Direkt efter då, var det svårt att hämta sig? Jag tänkte på sändningen efter. Det där var en kvällssändning, sista sändningen på kvällen. Och det ringde ju som fan, och Kvällsposten ringde och det blev sånt jätteraballer kring det där. Men dagen därpå, jag var ganska ny som studiereporter, hade bara gjort det några månader. Men dagen därpå så har jag aldrig varit så allvarlig i några sändningar någonsin som jag var dagen efter det. Du vet när man biter sig i kinderna så, bara för att inte skratta. Nästan så fick jag kämpa för att jag skulle inte göra om det där.